Vänta, öppna inte upp än. Nej. Öppna inte än. Varför ser jag ut som en pudel igen? Alltså på riktigt, din locktång, vad är det som sker? Det är du som inte vet hur man gör. Nej men jag tog på det tjocka. Alltså det är något fel på Kinsas locktång. Jag brukar vara jättebra, jag vill inte vara sån, men jag brukar vara jättebra på att locka håret. Men det här... Jag tycker det ser jättefint ut. Ja, det kommer hålla länge i alla fall. Nu kör vi igång. Hej och välkomna till en mukbang med Kinsa och Ines. Det här är alltså 3 år senare. Det var fan, är det 3 år sedan? Vi var gravida med våra första barn när vi gjorde en mukbang som blev väldigt populär. Den har nästan 800 000 views. Så vi tänkte, nu sätter vi oss och käkar igen och snackar om livet 3 år senare. Det blev ingen Max idag. Alltså det här är så nice. Men vi körde lite sushi och det här är från Itamai Sushi. Vi tog en familjesushi 50 bitar. Då har vi 25 bitar var. Det borde ju räcka. Vi får se, annars kanske jag kan ta några av dig. Jag kollade faktiskt den här igår och jag måste bara säga att fan vad unga vi såg ut. Man har ju åldrats en hel del. Snälla, hur mycket får man sova? Hur mycket får man liksom piffa, puffa? Jag var gravid i typ vecka 32 och du var typ 21. Ines första barn och mitt andra barn vägde exakt, alltså på grammet lika mycket. Okej. Men nu är det så här. Vi är tillbaka. Det har gått 3 år. Vi har 2 barn var. 4 barn ihop. Vi har 3 barn var, för vi har män också. Vi har 3 barn var. Vi är tröttare än någonsin. Slitnare än någonsin, men också lyckligare än någonsin. Barnen gåva. Exakt. Det är det man ska tänka. Okej. Jag har ju skickat in, eller lagt upp med min story att ni ska skicka in massa frågor. Du har skickat in en massa. Jag har skickat in en jävla massa frågor. Så jag själv Ines har skrivit alla frågor själv. Hur kan du locka så fint hår med Kinsas lockdown? Varför blir det så himla naturligt resultat? Gud, jag är så... Men ska vi köra och välja varannan eller? Okej, ja, vi kör en liten roulette. Rysk roulette. En liten roulette. Okej, du börjar med rouletten då. Okej. Jag äter lite för jag är så jävla... Är du redo Ines? Vi tar den. Nej, vänta. Det finns 2 olika kategorier. En var lite mer där jag liksom bad er om pinsamma och lite så här stela frågor. Där handlar typ alla om sex. Oj, och vad känner vi angående sexfrågor? Vi har pratat lite om det här innan. Alltså jag tror vi alla har det här gemensamt. Jag tror inte vi behöver gå in på det. Men ain't nobody got time for that liksom, känner jag. Jaha, du menar hur ofta man har sex? Ja, det är väldigt mycket liksom så här. Hur hinner man vara intim med sin partner efter man har fått barn, speciellt när man har fått fler än ett. Man tänker att det är en period, alltså så är det. Vi kommer inte gå in på det för det är alltså någon jävla måtta får det vara. Lite privatliv måste man få ha. Dock så kan man ju prata lite om så här hur det känns med sex efter förlossning. Det är många som inte har barn eller som kanske är gravida som är nyfikna så här. Känns det annorlunda efter en graviditet och förlossning? Nej men det är klart att det är annorlunda. Vad fan, det kommer ut ett barn liksom. Ja, alltså jag fick nog sy lite mer än vad du gjorde. Jag sydde andra gången också. Alltså ibland så kan jag känna typ att de har sytt ihop mig lite snett. Alltså just det kommer jag ihåg att du berättade. Ja, att det känns som att så här, istället för att sy ihop mig, det säger gud, nu kommer mycket information, men som sagt jag tycker att sånt här, alltså när det bara handlar om mig så kan jag absolut prata om det, men när det handlar om mig och Alex, då tycker jag att så här, nej, för han kanske inte vill att jag sitter och pratar om vårt sexliv. Daniel bad mig komma och prata om vårt sexliv. Berätta nu. Men det jag ska säga var, vi säger nu så här, jag sprack så, och så istället för att sy ihop mig så känns det som att de har sytt ihop mig lite så. What? Gud, det är så mycket sex här. Sex. Pack. Ska jag hämta cola? Ja tack, ja. Det fanns bara en, men du kan få smaka av mig. Jag skulle inte smaka med. Jag såg när du gömde. Vad var skillnaden att gå från 1 till 2? Bli själv toppars-mamma till oktober. För det är många som undrar så här, var skillnaden störst från 0 till 1 eller 1 till 2? Du kan svara först. Så att inte 0 till 1, 100%. 1 till 2. Alltså det finns ju några skillnader såklart. Men det var ju, alltså chocken var ju 0 till 1, 100%. Absolut, jag håller med. Från att kunna göra vad fan du vill, när du vill, hur mycket du vill, liksom sova etc. Till att helt plötsligt anpassa dig hela tiden. Och jag fick ju liksom en riktigt krävande och missnöjd bebis. Så att för mig var det verkligen så här.
Wow. Men skillnaden skulle jag säga mellan 1 och 2 barn är att i alla fall i början så var det ju väl, alltså man hade alltid ett barn var. Alltså föräldrar, jag och Alex då, hade alltid varsitt barn. Med ett barn så kunde ju så här, den ena ta barnet och så kunde man chilla lite, man kunde ta ett barn. Alltså vad gjorde man då? Jag kommer typ inte ens ihåg den tiden. Så var det bara i början. Alltså nu är det så här, nu har man blivit så van vid att ha 2 barn själv och Alex också att ha båda barnen själv. Så nu kan man ändå få lite tid. Så vi ändå börjar göra saker, gå iväg liksom utan barnen. Vi har varit ute och festat utan barnen. Alltså utan barnen. Det bästa och sämsta med era jobb. Nu hoppar vi lite här. Men, vill du börja eller ska jag börja? Börja du för jag måste göra mun. Okej. Men det bästa är ju att, känner jag, för jag pluggar till lärare. Jag har en termin kvar. Alltså ett halvår kvar av totalt 4 år. Och det som är liksom motiverande för mig att jobba kvar med det här är ju framförallt hur flexibel man kan vara. Det vill säga att ingen av våra barn går på förskola än, eller på skolan, så att det finns ingen skolplikt än, så att vi kan liksom vara lediga när vi vill i stort sett. Jag kan ta barnen och åka hem till mina föräldrar och liksom spendera mer tid med dem. Vi kan resa lite spontant om vi skulle vilja det. Det är liksom, man kan vara så flexibel i hur man jobbar när man jobbar, och det tycker jag är guld värt, speciellt när barnen är så här små. Jag håller med, och sen så vill jag lägga till alla gratis grejer. Nej men alltså ärligt talat, jag kommer säga det. Det är så sjukt lätta pengar. Alltså man kan tjäna så mycket pengar på så lite jobb. Och jag vet att det är, alltså jag ska absolut inte minimera yrket i sig. Men de pengarna man kan tjäna på den tiden man lägger ner på alltså typ samarbeten, det är en extremt hög timlön. Alltså absolut. Så friheten, också så här att man kan jobba varifrån man vill i världen. Och att man får mycket tid med sina barn och att det är extremt lönsamt. Alltså, det är väldigt lönsamt. Som sagt, man är ju väldigt tacksam. Alltså man kan tro att man inte har någon insikt om det, men vi pratar fan om det hur ofta som helst, att så här, det är fan, alltså vi ska vara så tacksamma att vi har den här möjligheten, för mina föräldrar har heltidsjobb som är betydligt mer fysiskt krävande än till exempel mitt jobb. Din mamma jobbar, alltså så här, man är tacksam, man är inte helt, vad ska man säga, man har fötterna på jorden och inser att man har det. Det är väldigt bra liksom. Så är verkligen. Man är. Men det var också, vad är det sämsta med det? Just det. Det sämsta med det är väl, tycker jag, att man blir någon slags alltså jag förstår att man är ett varumärke, samtidigt som det är så konstigt att säga att man är ett varumärke, men det är ju ett jobb. Den här jobbdelen och privata delen, det blir väldigt svårt att liksom skilja på det. Någonstans så blir det så himla okej att liksom slänga ur sig vad som helst till en, bara för att åsikter, hat. Och du ska tåla det, för att det här är ju faktiskt ditt jobb. Och det blir så här, fast nej, alltså det finns ju folk som jobbar med vad som helst som blir kränkta på jobbet, där det absolut inte är okej. Och absolut, det finns skillnad på hat och bla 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 och kränka alltså, och kritik. Absolut, så är det. Men när det blir så jävla mycket kritik som är riktat på ett visst sätt, man känner av som liksom, är mot tonen. en personligen. Precis. Då tycker jag någonstans att man liksom, fast det här handlar inte längre om företag eller om att du kritiserar mig inom ramen jobb, utan här kritiserar du faktiskt typ min personlighet eller säger rent ut sagt någonting taskigt. Exakt. Det, och att det ibland kan vara svårt att själv skilja på privat och jobb. När man ska jobba, när man inte ska jobba. Dock så känns det som att det har blivit lättare sen när man fick barn, att man har fått, alltså jag tycker så här, när man får barn då får man så, alltså man får ett större perspektiv på saker och ting, och mycket liksom man börjar fatta så här, vad som är viktigt och vad, man får lite distans. Alltså när jag blev mamma så fick jag lite distans till hela den här influencerbubblan, att allting ska handla om snygga bilder hit och dit. Alltså det känns som att man liksom allt skulle visas så himla fint. Allt skulle visas och ja, jag vet inte. Nu är det jag fråga. Vad är det mest kriminella ni har gjort?
Vara ärligt nu. Alltså att man har åkt fast eller inte. Alltså jag var aldrig kriminell liksom, eller man ska säga. Jag var jävligt vild som barn, eller ung. Som barn. Men... Har du aldrig gjort någonting olagligt? Jo, alltså jag snodde en Snickers när jag var 10. Snatta känns det ju som att alltså okej, kanske inte alla, men väldigt många gjorde det, testade det. Men sen så skulle jag säga att man har ju kanske laddat ner en och annan film. Det gjorde man. Jättetråkigt. Alltså vi har snabbt godis och laddat ner film. Det som är sådär. Alla har väl någon gång köpt sex? Alla med någon annan. Det skulle vi inte berätta. Bryt. Känner ni er som svensk? Rapade du? Den vill vi ha i slow motion, tack. Här kommer en fråga. Känner ni er som svenskar eller invandrare? Och vi kan ju då dra kort och snabbt. Jag är född i Sverige men har min pappa var från Marocko och jag har även bott i Marocko när jag var liten. Och din mamma är svensk? Mamma är svensk, ja. Och jag är helt serb, född i Kroatien. Men flyttade sen till Serbien och flyttade till Sverige när jag var 10 år. Så vad känner du? Är du svensk eller invandrare? Alltså det är en så jävla svår fråga. Men alltså jag flyttade ju till ett ställe som hette, eller jag flyttade till Östersund till Östersund när jag var 10. Det var ju inte så många andra invandrare där när jag flyttade dit. Vilket såklart gjorde att man var verkligen så här. Vart har jag hamnat? Jag tillhör inte de här. Sen var man ju i och för sig så här 10 år, jag har inga syskon. Det var ganska ensamt liksom. Men det gjorde ju också att jag lärde mig svenska otroligt snabbt. För jag hade ju bara svenska vänner som jag liksom lärde känna på skolan. Och snabbt därefter så kände jag verkligen att så här, nej men jag är också svensk. Eller så här, jag är både och. Jag kommer aldrig vara bara det ena eller andra, utan jag har nog landat i att jag är både och. Alltså, när jag är utomlands och reser så är folk så här, where are you from? Då är jag svensk liksom. Alltså, och sen om de så märker att man heter någonting annat eller efternamn så brukar vi gå in på det och förklara. Men annars är jag liksom svensk. Men sen när jag kommer ner till liksom Serbien så är inte jag så här, sorry in English, I'm Swedish. Utan då är jag liksom serb, alltså då är jag liksom, då är jag det också. Så att, ja. Jag skulle nog säga, alltså jag är ju inte invandrare, men jag har nog aldrig känt mig riktigt svensk. Alltså så här, det är klart att jag säger att jag är svensk, jag vet att jag är svensk. Men jag tror att det är för att man liksom ständigt under hela ens liv, alltså att folk har haft så svårt typ med ens namn, med ens efternamn, att de typ aldrig riktigt har typ engagerat sig för att stava rätt. Jag tror också att det är för sig i skolan att man alltid fick såhär nej, det här behöver jag inte uttala. Typ så, att man så viftade bort mig, att det var liksom det arabiska namnet, ingen idé att lägga någon energi här för att försöka uttala det. Nej, men så var det. Jag har alltid känt, bland svenskar, etnisk svenskar, så har jag alltid känt att jag inte riktigt är svensk. Men sen som sagt när jag reser eller nere i Marocko, då är jag supersvensk. Alltså då är jag riktigt svensk. Vill ni ha fler barn? Svarar du först. Du tror att jag ska reparera? Alltså vi är typ i det stadiet att vi inte vet. Livet med 2 barn, det är nice och det känns det låter så konstigt, men det känns typ praktiskt om ni fattar vad jag menar. Att resa med 2 barn till exempel än att resa med 3 barn, det känns lite så här, fan, då måste man verkligen tänka till. Men får jag bara säga en sak? Innan ni fick ert andra barn, eller första, kanske både och, då var ni så här, vi ska bara ha 2 barn. Det blir absolut inte fler än 2 barn. Nej, jag vet. Men nu känns det som att ni ändå liksom... Ja, men det är kanske för att vi vill ha en son också. Jo, men 2 barn, men vi vill ju jättegärna ha en son. Så, alltså om man får ju inte önska. Men vi skulle jättegärna tycka det var roligt med önska får man en göra, son men också. Precis. Man kan ju inte bestämma. Man kan inte bestämma, nej. Vi har ju alltid sagt att vi vill ha 4 barn. Och jag känner nog så fortfarande. Eller jag känner nog du 3 i alla fall. Men inte säker på 4. Och anledningen
För det är att vi flyttar ifrån. Absolut, det går att vara kvar här. Och jag tycker att barn ska, alltså syskon ska dela rum. Nicola och Danilo kommer få dela rum till de flyttar hemifrån typ. Och sen får vi fler barn så kan de dela rum. Så absolut 3, men ja, förmodligen 4. Sen så vet vi inte alls om det kommer gå. Skulle du vilja ha tätt eller skulle du vilja ha liksom lite glesare emellan? Eller skulle du föredra om det gick att ha liksom lika alltså om jag kunde bestämma helt fritt så hade jag ju gärna väntat ett tag med att skaffa 3:an om den går. Försöka skaffa 3:an. Men i och med min äggreserv och sådär, att vi inte vet liksom när jag kommer komma i klimakteriet, vi vet bara att det kommer vara liksom tidigare än vanligt, så vågar vi inte heller vänta för länge. Vi har sagt att i höst så kanske vi ska börja försöka. Och det känns så läskigt att säga det. Roligt. Men kanske det är en bebis nummer 3 nästa sen sommar eller höst. Ja, det är precis när jag tänkte gifta mig. Du får väl vara helt enkelt väldigt gravid då. Ja, när jag ska vara maid of honor. Har du tagit en pinne av mig? En spontan fråga. Hade ni kunnat förlåta en otrohet? Alltså den är så svår, jag ryser typ av tanken. Jag är nog ganska såhär, när jag ser andra som förlåter otrohet så är jag lite så här: men gud, är du helt, alltså, om det händer igen, är du helt dum i huvudet typ. Så jag är nog ganska hård vad gäller sånt. Men om jag ska försöka sätta mig in i den situationen, speciellt nu när vi har 2 barn ihop, så tror jag nog att det är inte lika lätt att säga att jag inte hade förlåtit. För mig handlar det om att det finns lite olika scenarion här. Det säger typ att om han hade haft en relation med någon annan, det hade jag aldrig kunnat förlåta. Nej. Ett snedsteg på fyllan som kanske är typ en kyss. Snedsteg på fyllan. Han är skitpack. Alltså det här, alltså gud, nu hoppas jag verkligen inte att det här händer. Att jag säger det här. Nu går de och hånglar upp allt liksom. Nej, men så här, ett snedsteg på fyllan där han typ kanske kysser någon och bara shit, vad fan har jag gjort, och kommer hem till mig och berättar det på en gång. Alltså, jag var skitfull, jag kysste en tjej, jag mår jättedåligt. Jag hade inte kastat bort vårt familjeliv för en sån grej. En relation eller att han kanske ligger med någon, det hade jag nog inte kunnat förlåta. Det är för att för mig är det så här, jag hade aldrig, alltså verkligen aldrig kunnat vara otrogen. Min pappa var otrogen mot min mamma när hon var gravid med min lillebror. Och han lämnade mamma och lämnade oss för den här kvinnan då som han var otrogen med. Och det förstörde ju honom också. Alltså så här, han fick ju absolut skylla sig själv, men han förlorade ju liksom oss, och jag såg ju att så här, det var ju jobbigt för honom också. Så jag har ju sett, alltså jag har ju fått något förstört på grund av otrohet själv liksom. Så jag tycker att det är ett jävla svek. Ja, för mig är det liksom både det här, alltså att jag ska veta att min partner har varit intim med någon annan, alltså de tankarna. Samtidigt att så här, att min partner har gått bakom ryggen på mig så hårt att han liksom har varit med någon annan. Alltså, jag vet inte, det är liksom, jag vet inte vilket som är värst. Skulle någon fråga mig spontant? Absolut nej. Jag skulle spöa honom och sen skulle jag dra därifrån. Liksom. Jag skulle ta barnen och dra. Men Daniel hånglar med någon på fyllan, han är skitfull. Han är alltså... Och han ringer dig direkt efter. Nej, jag kommer alltså misshandla honom. Han hade skilt dig. Eller nu är inte nej, men det är det som är grejen. Alltså, jag tror inte att man vet helt säkert förrän det är så här, vad är det för omständigheter, vad är det för liksom, vad har hänt? Om du loggar in på Daniels Instagram och ser att han har snackat med en massa tjejer på DM. Nej, jag tycker han har inte gjort någonting fysiskt eller träffat dem. Men alltså har det varit snack som att så här, han har sagt gud vad du är fin typ. Nej, men hade du separerat för det? Alltså jag hade absolut gjort en grej av det. Men hade du liksom lämnat honom? Ja, men i alla fall tillfälligt, absolut. För att då är det ju redan något fel. Alltså jag menar, då jag tycker typ att det är värre än en kyss på fyllan till exempel. Men då för att då har han liksom suttit där i helt så här nykter tillstånd och bara skrivit till en massa tjejer. Och bara så här, nej. Hon vaknade. Ines gick och hämtade Anastasia som vaknade. En liten gäst. Hej! Vaknade du upp i en främmande säng? Du var lite lustig.
Men kan inte ni, alltså om ni vill, ni som vill dela med er, om ni har varit den personen som blivit bedragen och men tagit tillbaka, alltså om ni vill dela med er anonymt så. Det vore jätteintressant faktiskt. Kroppsförändringar efter graviditeter, vad känner ni kring det? Det har ju ändrats en hel del så att säga. Nej men verkligen, alltså så här, framförallt efter andra graviditeter. Efter första tyckte jag ändå att det var så här. Men det här var inte så liksom. Ja. Men en andra vända, för mig är det framförallt mina bröst som verkligen har blivit som 2 urholkade. Alltså tänk såhär tomma ärtpåsar. Det minns de här ärtpåsarna på gympan i skolan. Såna, fast tomma. Ja men grejen, det blir också så påtagligt när man först har så stora bröst, alltså när man under tiden man ammar. Och sen så försvinner det och bara blir så här ännu mindre än man hade innan. Det är faktiskt en stor förändring. Men, så vad tycker vi om det? Är det jobbigt? Nej. Jag skulle säga så här, absolut att jag hellre hade haft mina pre-pregnancy boobs. Jag skulle ju inte tacka nej till dem om de liksom, om jag kunde bara så här få tillbaka dem så. Men det stör mig inte riktigt så mycket att jag mår dåligt. Skulle du kunna göra något åt det? Alltså jag menar, kirurgiskt ingrepp. Så som de ser ut idag, nej. Men om jag får mina 4 barn och de blir liksom, för jag tycker ändå att de blev ju lite slappare efter andra gången än första gången liksom. Så efter 4:e gången så kanske det, alltså jag vet inte. Jag kan inte säga vad jag kommer känna då, men här och nu, nej. Här och nu hade jag inte gjort något åt det kirurgiskt. Och jag tänker att när jag har fått mina 4 barn, kanske är liksom, jag vet inte hur gammal jag är då, jag vet inte om jag kommer bry mig så mycket om hur mina bröst, så jag kommer inte ens ha tid att bry mig. Men jag har 4 barn, jag kommer inte ha tid att bry mig om hur mina bröst ser ut. Men jag ska aldrig säga aldrig. Men här och nu, nej, det stör mig inte att jag mår dåligt över det. Men det är klart att jag saknar hur jag såg ut innan. Jag hade ju, Men jag kan köra samma. Jag har, alltså, det är klart att det är förändring, men jag själv tycker typ inte att det har blivit så stor skillnad. Jag har ju gått upp några storlekar sen. Jag är inte tillbaks på min liksom och man kanske aldrig kommer storleksmässigt. Nej, jag tror att höfterna har ju säkert blivit bredare liksom, man är bredare där och vissa jeans som jag hade liksom innan, det är så här, men snälla, jag fick upp dem över knäna tänkte jag säga, men alltså ovanför knäna tar det stopp. Men jag är så jävla fine med det. Alltså jag är så här, jag skulle dock vilja träna, alltså få styrka tillbaks, för det tycker jag är extremt jobbigt med typ så här amning, att man liksom ligger konstigt i sängen, man är klen i ryggen, man är liksom helt slapp, jag äter skräp, jag orkar liksom inte ta tag i att äta bra mat och träna. Så det, alltså jag skulle vilja stärka kroppen, men det är så svårt att hitta motivationen. Alltså för mig har det verkligen gått i perioder. Du är duktig. Ja, du tränar verkligen och äter liksom bra mat ofta. Jag äter bra mat, men sen så har jag mina kvällar då jag verkligen, alltså jag äter så mycket snacks att så här, jag vet inte, jag börjar tro att jag nästan typ hetsäter på kvällarna för att jag typ, jag vet inte. Men du får ju ändå ge dig bra mat också. Absolut, alltså, så här, för mig handlar det väldigt mycket om balans. Då är det balans, precis. Men det är svårt att hitta motivationen att gå och träna när man liksom är så trött och har barnen att ta hand om på dagarna och så här. Men för mig har det gått period, ibland är jag inne i så här, nu är jag inte inne i en bra träningsperiod, men för typ några veckor sedan så var det. Så Men vi får se. Men så här, mina bröst har inte riktigt liksom blivit så. De har fortfarande mjölk i. Jag har det där att vänta. Men jag tycker inte det bröst. Alltså, jag kommer inte ihåg dina bröst innan. Jag hade fett. Du hade bra snygga bröst. Okay, alltså jag hade skit. Speciellt mina, innan mensen bröst. När de var svunna. Just det. De var riktigt det är ju trevligt. Men det var kul då, så länge det var. Men ser du så här. Men jag hade ju aldrig bytt det mot någonting i världen. Alltså amning för mig var liksom det bästa, mysigaste, finaste. Och jag älskar att amma och jag kommer absolut amma igen om det går. Så för mig hade det inte, alltså det var värt det. Ja, liksom. Verkligen alla gånger. Men det är nog det som också är så att alltså, jag tror att om man har någorlunda, vad ska man säga, man måste ju lära att älska sig själv oavsett, det låter så klyschigt liksom. Exakt. Alltså i alla storlekar och alla, oavsett vilket liksom
om man går upp i vikt, om kroppen förändras, man får bristningar. Det är liksom en del av livet. Alltså så här, skinnet, det är fan huden, det är ett tecken på att vi har levt. Exakt. Ska säga. Och jag vill bara säga det också, att det handlar ju inte bara om att man har varit gravid. Man blir ju äldre också. Kroppen förändras ju genom hela livet. Oavsett om man har varit gravid eller inte, så kommer kroppen förändras. Man kan, visst det är jättelätt att sitta och titta på bilder på när man var 20 och bara så här, fan vad jag var snygg och smal och tight och så här, men du kommer inte alltid vara 20. Och alla vi kommer bli liksom 40, 50, 60, 70, till slut så kommer allting hänga. Så här, det går liksom inte att göra någonting åt det då. Eller så här, du kan ju försöka om du vill göra någonting åt det, men så här, i slutändan så här, vi alla åldras, vi alla ändras. Det är en del av livet. Det är så sjukt snyggt. Jag tycker det är så sjukt snyggt med kvinnor som är runt typ 50, 60, som bara ser så här naturliga, alltså så här lite så här rynka, precis som man är när man är 50-60. De är inte helt släta, utan man märker att så här naturligt bara. Man orkar inte liksom bry sig för mycket och fylla ut varenda rynka eller liksom släta åt varenda grej. Jag tycker det är så sjukt vackert. Alltså jag tycker det är verkligen så här. Så vill jag vara när jag är 60. Men just nu kommer jag göra botox. Jag har faktiskt, jag ska vara helt ärlig nu, jag har faktiskt kört botox. Du har testat det? Jag har testat botox, jag har trillat dit små babydoser så att jag fortfarande kan röra min panna. Men jag har alltid lovat er att jag kommer vara ärlig mot er om jag testar någonting sånt. Så nu vill jag vara ärlig och säga, jag har botox i pannan. Vi vill inte heller alltså, så här, hetsa folk till att man ska gå och göra det. Nej. Och jag tycker inga under, alltså på riktigt typ 20-25 ska göra det. Nej. Alltså jag tycker verkligen att man kan vänta. Alltså vänta till efter 30. Ja, alltså vänta. Tänk igenom det ordentligt. Det här leder oss in på en annan väldigt intressant fråga som vi har pratat om förut. Borde influencers och kändisar vara öppna med sina liksom injektioner eller skönhetsingrepp för att liksom vara schyssta mot dem som ser dem, som tror att, annars tror att de ser ut så där egentligen och varför ser inte jag ut så bla bla bla. Eller är det bättre att inte säga någonting, att inte vara ärlig och öppen om det, men då liksom få folk att tro att det är så här de ser ut. Ja, vi var ju typ inte överens där. Nej, jag tycker att det är bättre att vara ärlig. Att så här, för jag tycker inte att, så här, att man inspirerar då, utan jag tycker snarare att man, så här, man är ärlig och bara, ja, jag har gjort det och det är därför min panna inte är så rynkig som den var innan. Jag tycker att det är bättre att vara ärlig och eventuellt inspirera än att inte vara ärlig men då får folk att tro att det liksom så här det ser ut naturligt. Många stora och mindre influencers gör väldigt mycket skönhetsoperationer, injektioner etc. Och jag sugningar. Ja, alltså sen så vill jag också säga att jag tycker att det är upp till var och en vad de väljer att göra med sina kroppar och ansikten. Så jag har absolut inga åsikter om det. Är du nöjd och lycklig av att liksom gå och fettsuga dig eller göra silikonbröst eller göra om hela dig, gör det, go for it. Alltså så länge du är lycklig. Men jag tycker bara att det är skevt när det blir liksom, jag vet inte, jag bara tänker på alla som sitter där och ser de här perfekta människorna som är liksom skapta på en klinik. Alltså, nej, men verkligen, absolut, alltså verkligen. Men då ska man också... Men jag tycker inte heller att man har en skyldighet att berätta. Alltså, så här, jag är verkligen kluven i det, jag är jättekluven. Alltså som mamma till 2 tjejer så alltså tillbaka till det här med att om man ska säga vad man har gjort eller inte. Jag vill inte att mina döttrar ska titta och så kommer någon och bara så här: hej på er hörni, ja då sprang jag förbi och så klippte jag en ny haka och näsa lite snabbt på lunchen. Nu på eftermiddag har jag faktiskt en tid för lite kinder. Och så undra om man ska passa på, kanske slänga i lite mer rumpa. Så här, jag vill inte att det ska bli en så här grej där man tar så lätt på det. Att det ska bli att man bara så här: hörni tjena, jag vill bara kika in här och säga att nu har jag gjort det här och det här. Men är det bättre då att en massa unga, eller dina döttrar då, sitter och ser de här tjejerna, smala tjejerna som har... Men det finns ju smala tjejer oavsett liksom. Ja, jag menar, det finns folk som ser ut hur som helst. Någonstans så tycker jag ändå kanske att det är att jag hade mått bättre om de faktiskt trodde att så här, men vissa är smala, vissa är större, vissa är mindre. Det är typ så världen är liksom. Ja, jag förstår det är så det är. Istället för att de typ ska sitta och bara,
Men gud var det så där lätt. Alltså hon gjorde ju precis liksom sin rumpa större och titta, det är som att hon inte har gjort någonting. Det är typ det jag är lite rädd för, att det bara ska normaliseras så mycket. Och det är ju så med ämnen, ju mer man pratar om saker, desto mer normaliserar vi saker. Men känner inte du, känner inte du att så här, jag fattar det, men de som inte går ut med vad de har gjort, är det inte värre då att det sitter en massa tjejer och mår dåligt över sig själva och sina kroppar och hur de ser ut, för att de ser de här kropparna som är så perfekta för att de har blivit, vad heter det, skulpterade. Jag förstår, men då är min fråga så här, på en klinik. Men tror du om de hade fått receptet, ett kvitto på allt som den här personen, jag tror att de hade mått lite bättre om de fick veta att bla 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 har gjort det här och det här och det här. Det är därför hennes kropp är sådär. Hade de mått bättre och gått och gjort exakt samma saker som de här personerna, eller hade de nöjt sig med att så här, aha, hon har gjort det här, men då så, men då vet jag, men nej, då kan jag vara glad och nöjd med min kropp. Jag vet inte. Det är det som vad tycker ni? Vad tycker ni? Okej hörni, det blev en liten het diskussion där på slutet och nu har vi filmat i 1 timme och en kvart, så vi får se hur långt den här videon blir. Men om ni gillade det här så får ni jättegärna lämna en kommentar och säga bring back Ines and bring back the discussions. Kanske vi då kan prata om era kommentarer som ni lämnar nu, förhoppningsvis lämna efter de här diskussionerna, framförallt det om otrohet och det om det här med skönhetsoperationer och hur ärlig man ska vara och så vidare. Gärna egna åsikter och egna erfarenheter framförallt, så att man kan liksom Jättekul. Jättekul. Tack Ines för att du ville vara med. Vi ses igen om 3 år. Tack för Bring back Ines. Bring back Ines. Puss och kram. Puss och kram.